smexigt. Vi är smexiga. Du är smexig. Hallå! Det är jag! Det är han. Yeah. Men det har vi redan gjort. Nej. Jo, vi har redan gjort det. Vi hade ju en innan. Hade med. Ja, vad ska vi göra en till? Nej. Tänk för handen. Hallå? Nej, det ska vi gå. Bök. Igen. Ja, igen. Det gör jag. Ja, bra. Den. Åh, jag bröt min nacke. Jag bryter fan mitt knä så jag var fin. Alltså, jag bröt min nacke. Åh, jag har morspitar för mycket. Jag måste spela om den här låten. Lyssna nu här. Den här låten skrev jag till min kära Vincent. Ja, du är så att du... Åh, så fin. Ja, okej. Okay. Seriöst nu. Den låten var för jävlig. Ja. Alltså, den... Finns inga ord för den? Jag vågar inte erkänna, men det var faktiskt Britney Spears som skrev den. Och då, oh. Som du vet så har hon snaggat sig. Hon är skitful. Ja, hon är jätteful. Och jag önskar jag kunde hjälpa henne. På vilket sätt? Det är därför jag skickar detta Pringles alltså mig. Och sen... Var fan mina... Ja, just fan, här är den. Ja. Och sen, för att inte hon ska förstöra hela världen med sin killes sperma, så gör jag denna kondom. Det är i helt jävla packe. Gratis dessutom, det är så jävla bra. Britney Spears, this is for you. I did it again! Nej, det ska jag bara. Jag tänkte såhär, jag tänkte på min där Mamma Mia, men det är ju fan inte Britney Spears, det är ABBA. Så jävla bra koll man har. ABBA! Åh, vet ni vad Lana blir baklänges? Anal. Anal! Hey! Anal klämning. Du, gå in på www.onepriestonenun.com. Ja, okej. Okay. Vi ska fan inte se på det. Nej, klart inte. Ni kolla bara på det. Det är roligt. Och okay, nu, ja. vi kommer med fler videos sen. Det är bara... Vi ville bara tillägga att våra bildagböcker ligger här i vänster sida. Du ser exakt någonstans med den här marginalen. Det är Vincent. Han är konstig. Inga djur eller någonting kom till skada under när den här filmen gjordes. Fast... Jag vet att ni vill ha det. Jag vill med ha det. Jag vet att ni vill ha det.